Ska jag börja? Ja. Om du vill. Okej. Okay. Tjärnvaks Nyman, Derel och Evelyn. Och det är en ny Majera video. Wow, mera förstås. Mera. Och jag fick ta mitt hus. Ja, origami. Origami. Eller byggt om. Jag har inte byggt om det riktigt än, men jag har rivit mitt gamla, för jag var inte nöjd med det och ville bygga ett så här japanskt pappershus. Mm. För Evelyn hittade såna här pappersväggar och jag tyckte det såg hur coolt ut som helst. Så du tog dem? Ja, exakt. Han tog faktiskt mina. Så vi gick ut i, eller vi gick också ut i den där stället, vad det nu heter. Erebus. Ja, Erebus. Ereborg, tänkte jag på. Ereborg. Erebus. Ja, och så skaffade vi såna här det fina, såna här bambu-grejer. För att man kan göra massa fina grejer av dem, till exempel såna här kister. Ja, men det skulle vara roligt att göra så här en djungeldomän också, för det finns så här broar och grejer. Ja, de ser så coola ut. Det hade varit coolt. Om du planerar att göra det någon gång så vill jag hänga med. Jag är med. Ja. Bra. High five på det. Och man kan göra sån här hängbro också. Jag tror man kan. Ja, om man precis söker på bambu så får ni fram en bamboo bridge. Precis. Och den ser så jäkla cool ut. Ja, och extender och jag vet inte allt man kan göra. Ja, det är sjukt mycket grejer. Ja. Så att, men det verkar inte som om det går på något sätt att få mer frön av en sån här. 13, 14, 15, 16, 17, 18 grejer. Det är sjukt mycket grejer. Ja. Nej, hej, utan de är one for one. Nej, men exakt, det finns bambuskott. Man får väl... Ja, men bambuskotten, man får bara typ en. Jaha, går inte de att sätta så eller? Lagar man bara mat på dem kanske? Nej, så bambuskotten blir en sån. Jaha! Det blir den för oss i alla fall. What? Ja. Ja, men för om man tittar på UFOs här, då skulle det vara att han har satt fler, eller så tar det väldigt lång tid för den att växa. Ja, det här är torches. Ja, och nej, jag har precis det skördat min. Ja, men då kommer det väl. Kanske. Ja, jag vet, men... Men det är så långsamt. Ja. Vi har inte fler frön liksom, så vi kan inte göra fler sådana här. Nej. Men vi ordnar ännu fler om vi ska göra en. Vi får lägga in en sån önskan till valpskott-chefen. Ja, eller så får vi gå in i den här er buss. Jo, men att vi vill göra en djungelstad. Ja, det måste vi göra i så fall. Ja. Men går dit, hej då! Okej, hej då, vi hittar en djungel. Ja, men jag vet vart det finns djungel. Det är inga problem. Nice. Men... ska du bygga? Eller? Oh my eller ska du inte bygga här nu? Ska jo, vi... jag funderar bara på ifall taket ska vi gjort av mörkt eller ljust trä. Det måste vara ljust, va? Hur brukar de se ut? Jag tycker det borde ju vara av typ samma nyans som det bruna i liksom pappret. Är det inte rött tak på de där pappershusen också? Eller brukar det vara? Alltså, jag tänker det. Lite så här tak som sticker upp så här i kanten. Och så här lite så här, ja, brukar inte vara det även på... Det är väl typ alla deras tak. De kan inte bygga en annan tak. Det är alltid såna här korviga tak. Men är det inte typ lika mörkt tak som typ den här stocken är? Fast det är plankor. Så den här passar inte. Jag vet inte. Kissla den, då blir den mer röd tror jag. Vänta, jag testar kissla den. Jag kisslade i mina väggar. Mm. Det är typ samma färg. Den blir inte någon skillnad typ. Men när jag kisslar den här, då blir det inte heller någon skillnad. Men den. Dark oak wood. Vart är du? Där. Dark oak. Ah, sån. Långa. Men inte plankor. Det den du... Ja, det är väl den jag har. Ja, det är. Double slab. Den där ser ju... Ja, den ser ju... Ja, det skriver. Det påminner om den som är på pappersväggarna. Det är typ snarlik kulör, va? Ja. Jag tycker att de är väldigt samma. Alltså, den är ljusare den här. Mm, kanske. Men det finns ett steg ljusare än dark oak, väl? A spruce. Ja, spruce, jag tänker på. Mm. Jag har någon spruce. Du har några stående ved här. Jag vet inte om det är någons farm, kanske. Jo, det är det säkert. Men nog har vi väl spruce. Ja, du hade det. Du kan ju prova för det. Jäklar snabbt du sprang. Ja, jag har ju sån jättehäftig... Armor. Endium armor. Så byxorna gör att man springer fort.
De skorna hoppar man högt. Och sen är det... Jag tog en vägen då där. Ja, sen är det typ fire protection på all armor tror jag. Men då måste man typ enchanta den så den tål vatten. Mm. Annars dör man ju vatten. Aha. Endium, ja. Det är ju från end. Nu tar vi Jyrga, stackars, ställa här igen. En farm. Ska jag hämta ben eller har du bone? Nej, jag är väl inga med lite. Okej. Okay. Awesome. Jag bara hugga ner nu. Jag kan hugga åt dig så kan du... Du hade kan jag stå och kolla på? Testa. Ja, men du räcker med en. För att testa färgen. Jaha, jo. Ja, vi fick ingen till heller. Nej. Nej! Det var what? Det var allt. Men det är typ spruce man inte får några av. Nej. Okej, okay, det här då. Ah. Nu ska vi se här. Hur likt är det? Det är väldigt likt. Ja. Ah. Ja, men det är inte alls likt det där. Nej. Det var det jag trodde du skulle ha det likt. Alltså, det där... Det känns som att det borde vara en ram. Alltså, att ramen går här, ni vet. Mm. Fast ett steg högre upp. Mm. Med sån här. Och sen borde det vara typ ränder med sånt här träd eller någonting i det. För att det ska ändå vara så här tegel på det, typ. Jag förstår inte vad du menar. Ja, okej, okay, så det här är bara någon sorts ram och bjälklager och sen ska det vara tegel på det då, tänker du, eller? Ja, typ. Ja, ja. Och sen ska det vara en till sån på det och sen ska det vara en till sån på det och så ska det bli en så här en trappa liksom. Yes. Som det som sticker upp i så här kanterna och hörnen. Så då ska du gå på clayjakt alltså, eller? Nej, jag tror inte riktigt det kommer vara tegel. Jag tänker bara att de riktiga sådana tempna har tegel. Vänta. Jävlar! Springer snabbt så. Ja, men det är så här... Be right back. Men vänta på mig. Vad gjorde jag av det då? Hade inte jag det? Eller har jag drömt? Ja, det. Det där du vet. Vänta. Oh, shit. Var är du? Wow. Oj, var försvann du? Jag flög upp. Oh. Men... Jag hade inte jag massa sånt. Fan, vad svårt att styra. Ja, just det. Nu. Var är nu. Du, Marcus? Nu är jag med. Nu var? Ja, gå hem till dig du. Så ska jag kom på att jag hade glömt bort en sak. Oj! Ah. Oj, försök stanna. Så här. Wow! Oj, du kan ju. Ja, du gjorde den. Men har ni sån här nyckel? The key. Au. Nyckeln. Okay. Va, vad är det? What? Du skjuter med den typ? Hej då. Men vadå? Vänta. Puff. Vänta. Puff. Ja. Vi väntar. Ja. Var är han nu? Stanna där ni är. Stanna där ni är. Marcus, vad är det sticken? Evelyn. Det var inte du. Här är jag. Nej. Fan. Var du? Jag skulle komma du tillbaka. Du sa det här. Ja, jag var ju där. Ja, där. Nu är jag nu. Titta här. Titta här. What? Där, okej. Okay. Vad är det? Det är sånt tak som man ska ha. Red stain. Det ska ju vara hur så vinrött det kan vara. Ja, men bättre får det inte. Det är det bästa röda taket. Det är bästa röda tag på marknaden. Ja. Va? Varför kom han ut i det huset? Oj. Vad gjorde han där? Oh. Drimses bostad. Rånare. Oh. Vi tar han. Rånare och en sjättedel. Nej. Ja. Jag måste lära mig att åka den här rätt. Nej, men var inte det bra? Tyckte du inte om det? Exakt samtidigt. Nej, jag tänkte bara ha sånt trä som hon sa såg röder ut. Bara för att det ska vara så här en tint av röd. Inte att det ska vara... Men det är... finns det inget så här Erebus-trä som är så då? Kanske. Men det, vad heter det där? Akai. Det är orange. Ja. Ja, det är så orange gamla typ. Men det här är ju precis så det ska vara. Ser du inte? Kan man göra trappor av det? Nej, jag vet inte. Jag har ingen aning. Med carpenter. Ja, det kanske man kan. Ja, just det. Med carpenters, ja. Vänta, jag tar och hackar lite hammare här. Ja. Det går inte. Nej, men du får ju lägga ut carpenter-trappor. Tjusigt.
Ja, precis. Men om vi tar och drar en chisel. En chisel. Drar en chisel. Det är dags att knyta sig, känner jag. Fem babskott. God natt. God natt. Jaha, du menar sån och så en sån, ja. Ja. Ah, jo, det är sant faktiskt. Och visst är det sant? Ja. Och det var fast inte det är fortfarande förut. Det här kommer ju så här sticka ut och så kommer alla rånare lockas hit. Och så, men det är så här Kina tak ser ut. Hit och bara sno allting. Ja. Varför inte Nether Bricks? Och, det är ju jätterött. Vad konstigt det ser ut. När man har sett vanligt. Alltså man har aldrig någonsin sett det som ett stare. Ja, just det. Nej, för du har sett en röd clay som ett stare. Mm. Vänta, jag får se den här som ett stare. Fan, lås den igen. Stare on a stare. Det är en okej. Okay. Åh, det såg nice ut som en stol. Jag tycker den såg grym ut. En sån där motorsågad stol som de gör ibland. Så den här borta, då ser man ingen skillnad. Kolla här, du satte dit röd clay och sekunden du gjorde det som var korg här. Han går runt där napsar. Ja. Han är varg eller vad är han? Nej, han är hund. En hund. Tror jag. Åh nej, som... glas! Glas! Oj, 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 nej, aj, aj, slåss. Jag slåss, jag hatar dig. Ja, precis. Alltså. Det är inget roligt man kan lägga där, Marcus. Jag får inte huvudet. Jag får bara inte huvudet. Jaha, men så rutt det var att dra åt skogen, liksom. Jag bara slå en hammare på det så krossas liksom, men ändå är det så här. Ja. Men nej. Ska få en egen trappa. Så. Du kan få dirt av mig. Jag har jättemycket. Så här det går när man står på block som... Alltså den är helt... Derel bränner. I can't stand nej. It. Jo, men det här ska ni fixa förresten. Den här... Spectre key. Ja, vad är det? Vad gör man med den? Hur jo, får man den? Man... Är det genomskinlig? Ja, ja, precis. Spectre ingress behöver man. Ja, precis. Och det får, man får ju de där ektoplasma när man dödar de här... Ja, jag har en sån. Ja, det räcker med en. När man dödar de här slime-grejerna som flyger som ja, kommer spöken. Upp ibland. Precis. Souls, eller vad är det? Men jo, så lägger man ihop en sån och ett iron och sen ihop med en pinne så får man en key. Och då får man en egen dimension som man kan göra. Jag har satt lite kister där. Så att om man är ute och håller på äventyr och så blir inventariet fullt förstås. Så då går man dit och men lämnar. Men gud, det måste jag ju gå och göra. Men kan skitbra. Man bjuda dit folk? Nej, det är ditt private. Ja, alltså om man bygger någonting skitgrymt här så kommer aldrig någon någonsin få se det. Om du lägger upp det på YouTube. Ja, precis. Du kan ju publicera på Facebook. Vänta, YouTube och Facebook, vad fan är det? Ja, okej då. Du kan skriva till dina brevvänner och lämna med ett fotografi. Ja, brev brukar jag skicka med så här VHS-band. Ja, just det. Vad coolt det vore. Fanns det Let's Plays på den tiden, frågar jag er. Ja, självklart. Och inte nog med det. Jag körde i full 24 villebäskun. Oh, wow. VHS. Wow. Förstår du, eller? Jaha. Mm-hmm. 24 okay, bilder. Mm-hmm. Det har precis blivit accepterat många så här VHS-läsare. Accepterat? Ja. Ja, nu får vi se. Hej då. Du måste hålla. Jaha, fortsätta hålla. Så men om jag och fräser. Jaha, som inte råkar ploppa iväg. Om jag tar hennes nyckel så kommer jag till min dimension då. Ja. Oj! Ja, det är bara vitt. Man måste bygga allt själv. Jag ser... Jaha, där borta är alltså... Jaha, man kan se andras dimensioner bredvid. Så att där är din antar jag. Men jag vill också ha en sån. Ja, jag har lite... Ja, ska jag hämta en? Nej. Du får inte min nyckel. Har du en lax i fejan eller? Du ska få en ektoplasma. Och eller jag kan göra en... samma sak, antar jag. Ja, en ektoplasma. Ja, det är lika bra också. Slipper jag råna dig. Hallå, är tillbaka. Är du tillbaka? Hej. Men vi kan alltså dela på en nyckel och bara komma till vår egen. Ja. Det varit. Ja, man, precis. Den blir ju private liksom. Men om vi ger nyckeln till ett av våra barn. Dun, dun, dun. Vad händer då? Kommer barnet gå och åka till sitt private place? Aldrig någon som returnar. Jag har inget vanligt trä typ. Du har en till ektoplasma, Evelin. Men, ja. Ta den då.
Ja, men nu har jag gjort en nyckel åt det här. Ja, har du gjort en nyckel? Okej. Okay. Tar den inte. Jag tar den inte. Den låter du vara. Jag låter den vara. Den låter dig vara. Vad är det här? Oh nej. Flesh. Ja, jag fick upp det från någon. Ja, det var Korgi som... Just a flesh wound. Korgi som kräktes upp. Uh-huh. Kan man se varandra? Ja, det måste vi prova, ja. Ja, okej, okay, alla samtidigt. Yep. Power för fingrarna. Hur kan man? Ja, jag ser dig. Ja, där, hej. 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 Och där borta är Marcus. Ja, hey. Ah, där, ja. Hej. Åh, nej. Du kan inte fortsätta hålla. Du klickar du hem igen. Vad gör du? Nej, jag klickar aldrig. Nej, Marcus. Teleportera mig. Oh my god. Vad var det? Vart hamnar du? Jag såg på din skärm. Han hamnar i under marken i ett block typ. Jag, vet jag inte hamnar vad... i ditt hus under marken i kanten av huset så jag kvävdes direkt. Oops. Vågar men... du teleportera dig tillbaka? Nu? Nej, jag får leva här nu. Så är det. Okej, jag tar och fixar en kista här. Ja. Kan vi inte slå sönder de här blocken? Vi ses i nästa avsnitt här i mitt nya hemma. Här är då, vi har restartat världen igen. Ja, och så här liten plats är det man får bygga. Man kör inte multiplayer längre. Så allting är single player och det är single multiplayer liksom. Man kan se varandras byggen. Det är rätt så coolt ändå om man liksom bara man kan inte interacta, man kan se vad alla andra gör. Just det. Ja. Men ja. Sin dimension försvinner när man åker därifrån då? Eller är det bara vi tre som har en dimension just nu? Ja, det är bara vi som jag förstår. Eller jag har inte sett någon annan, så jag visste inte att man kunde se varandra. Så det var ju nu när ni kom dit. Det var, jag har någon bone meal? Ja. Jag vill göra lite kistor och ja, men, ploppa men, där. Jaha. Jag vågar inte dra tillbaka. Så Marcus får gärna betala tillbaka bone meal. Ja, men du ska få det. Det är lugnt. Det är hur lugnt som helst. Nej, nice, nej. Nice. Det är jättejobbigt att man kan se hela grejen. Hela one. Oh, jag hade ben på mig, det var ingen. Okej. Okay. Ja, men... jag hade bara 9. Kan komma med ett gäng. Men då kommer ju Korgi som ett brev på posten om man tar fram bena. Ja. Så där, här kan jag lägga mitt enda netherrack-block. Nej, det är mitt ju. Ja, jag ser. Jag får inte ens lägga det där. Jag får lägga cooked flesh. Oj, det var mer ben än jag ville, men tack så mycket. Bra, varsågod. Okej, dags att testa att åka tillbaka då. Bör man bara hålla keyn i handen? Ja, nej, jag högerklickar på den. Ja, för att jag gjorde inte det förut. Jag bara höll den. Ja, men jag tror det kan vara någon sån här skiftklick. Eller jag vet inte, någon sån nödgrej finns det att komma hem på om man förlorar den när man är där. Jag vet inte. Jag har också jag vet inte hur man kan förlora den för att det är ett aj. Väldigt litet space. Okay. Det är farligt, jag börjar direkt i marken igen. Ja, där nere är du. Ja, men teleportera dig. Oh! Klarar du dig? Ett liv kvar innan jag skulle dö där. Men är det ser du källaren? Kan eller? Du regenna? Ja, det kan jag. Ser du, är du nere i en källare eller är det bara dört? Jag är bara mitt i marken. Alltså förut så var han här. Han typ är på olika ställen. Jag tror jag är det hörnet av ditt hus. Nej, här nere var han ju sist. Ja, där var jag, kanske. Här nere. Kan du gräva dirt med en pickaxe? Ja, den är turbomega. Turbomega? Ja. Jag hoppar upp här för att se ifall han hamnar någon annanstans. Mm. Okej, när du har regenerat så... Så kan vi testa igen. Men en sak jag tänkte på. Mm. Mm. Tror du går att putta de här blocken med en piston? Dun, dun, dun. Det var så man kunde göra på Maera-servern förr i tiden när det var allmän. Mm-hmm. Då kunde man ju på sin egna plott, men det var ju så här plottsystem. Mm. Så man var tvungen att claima sin plott. Så var det så här, man kunde putta block med pistons över till någon annan sida. Så man kunde ändå bygga någonting på någon annan sida genom att putta alla block på respektive ställen. Inget drygt. Ja, skul. Har du någon pick? Har du någon pick på dig eller någon spade eller något? Jag har en pick och inte en spade, men jag tror jag kan bygga här. Men du, ja, jag tänkte du kanske, är det något block så kan du prova hacka också. Men jag står i källaren nu så jag är redo att slå dig med min pick. Framförallt försöka hacka ur dig.
Redo att slå mig. Ja, vänta, jag gör en spade av bara trä, bara som panikutgång. Mm. Ja, och jag ställer mig också redo att... Vänta, jag har ingen spade heller, så jag kanske borde ha det. En ny dimension i marken av den vanliga världen. Build a wooden shop. Jag ska ha en spade. Nej, fick jag achievement för det? Ja. Du så här, lev ditt liv. Eller skulle kunna ha stått så här, survival mission eller någonting. Okej, okay, jag är redo. Kom igen då, får vi se. Okej. Okay. Jag ska testa också ställa mig ett hörn av den här, bara för att se om det ja, eller just... gör någonting. Okej, okay, vi kör. Mm. Se till när du är över. Jag är över. Vart är du? Men jag där dör inte. Nej, vi är här nu. Okej. Okay. Ni gräver upp här. Har du lyckats gräva ut det? Är du där? Ah, nice. Perfekt. Var du i exakt hålet? Rätt. Ja, exakt rätt. Ah, cool. Och sen då plockar jag upp igen. Men varje gång jag åker dit så kommer jag komma dit igen. Antagligen. Ingen aning. Den ska skicka tillbaka en där man var. Så går du till... Så det buggade nog ur en gång och sen så var det där du var. Ja, precis. Den fattar fel. Så testa en gång nu va? Okej, okay, jag tar och går en liten bit bara. Mm. Jag tar och ställer mig på ett specifikt block så att jag vet exakt var jag har stått. Liksom. Så vi ställer oss på den här fontänen. Nästa nej, vi ställer oss på den här fontänen. Var kan vi stå på hela de här ängarna? Jo, i fontänen. Okej. Okej. Okay. Okay. Så nu är jag här. Och jävla vad nära kanten kom. Jag kanske kan bugga det genom att komma in i någon annan ställe för man ställer sig för nära kanten. Du ska inte utmana i alla fall. Utmana ödet. Jag var håller på att dör så bara, jag kanske kan tweaka lite så här. Ja, nu börjar jag här. Ja, bra. Okej, okay, perfekt. Oj, jag ser det inte. Ja, där, okej. Okay. Va? Hey. Tjong. Okej, okay, då har vi alla nycklar, det är bra. Mm. Ja, jag ska ploppa dit lite kistor i mitt ställe. Mm, precis. Och så mat är ju bra. Ifall man märker att, oj, slut på mat liksom. Kan man dra dit, ja, äta sig mätt? Det hade varit bra om man hade mer mat än det man har på sig. Ja, då hade det varit bra. Du har liksom inte gjort någon matfarm. Du har gjort så här värsta reed-farmen, men ingen mat. Ja, jag fick ju några bippar så jag har inte tänkt på mat eftersom det har inte varit min största prioritet. Nej. I see. Det är så här, hur ska jag designa mitt hemma? Mitt hemma? nu ska vi se, nu ska vi ha en... Där. Så, oh, där. Det kommer en creeper till dig! Hej, hej! Skrämde livet till mig. De ser så söta och rara ut också när de är där touchbacket, så här helt clean färg. Ja, ja, precis. Det har jag tänkt på nu på 90GQ. Att det ser ju värsta militäriska ut ju. Är det GQ-packet eller är det original? Standard. Det är det. Ja, så länge sedan jag såg dem i det. De ser lite mer evil ut. Är det så när du ser zombies här nu också, eller? Att det är såhär, ja, de är inte jag längre. Åh, nej, nu laddar inte skin. Vad är det frågan om? Skin bara survey. Stiv i allting. Mm, så där tänker jag. Mm. Nej, nu lägger jag bara liksom överallt, men det kommer formas i hörnen och så här grejer senare. Mm, mm. Man borde göra en till sån här nyckel och sen lägga i det här stället. Ja. Om man gör en till sån nyckel får man två dimensioner. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Ja, vad händer om jag använder din nyckel, Marcus? Jag tror den är knuten till den alltså, som använder. Jag använder min nyckel nog samma som att använda din, alltså för dig. Ja, eller hur? Så vi byter nycklar och se. Okej. Okay. Varsågod. Tack. Tänk om jag slänger tillbaka samma nyckel nu som jag fick. Kanske du använder marken. Åh, nej. Ja, jag är min. Ja. I'm och home. Jag är i kanten på min. Varför började jag i kanten på den? Mm. Jag började där jag stod sist. Jag ska utmana ödet. Försöker du slå en block eller vad gör du? Nej, jag ska lägga en trappa på det här viset. Hemma igen. Så att när jag väl kommer in hit så kommer den bara, men det är en trappa där och putta ut mig genom vägen. Mm-hmm. Ja, det var så cool. Du dör. Nej, vänta. Jag ska också lägga ett block ovanför mig så att den inte heller kan trycka upp mig. Och sen ska jag komma in till Evelyn istället och råna där hennes grej för hennes private space. Det ser ju faktiskt ut istället som att det är, vad heter det?
Jag vet inte. Så, oh. Så att det är mellanrum mellan ställena. Så ja, i så fall precis. Hamnar du void typ och bara dör. Ja, ah, jo, det är sant. Nej, man börjar alltid på det här stället. Det vill säga, det är det här stället jag borde göra då. Jag tror du bara hamnar på nästa ställe. What? Ah, jag stod på... Jag bara, vem har lagt ett block under mig? Ja, lycka till. Mm. Ja, Marcus, är du redo att bygga på ditt hus? Ja, hur går det? Jag har ju byggt lite, jag behöver ju bara trä. Det är det. Jaha, är det spruce wood du behöver eller? Ja, vi kan ju ta och riva djur. Ja, det är inte spruce. Hela tiden. Jag kan kolla om jag har massa saplings. Är det en bristvara eller? Ja, det är en väldans bristvara just nu. Jag hade en. Mm-hmm. Och det var den vi utnyttjade. Vi fick men inte ett val. Men säg då. Det känns som att det inte är riktigt säkert att slå med nyckeln på varandra allting. Nej, det då kan man kista och med nyckeln. Precis. Fast det är bra att man måste hålla i varsa länge. Det är en liten så safe grej. Mm. Ska vi se då, växtligheter tar väl med 32, då borde man klara sig, för lite ska man väl alltid få tillbaka. Har du bone meal också? Ja, jag har bone meal. Ja, du, Evelyn kan ge dig. Ja. Ja, du behöver inte göra alla tre stackar till bone meal. Varför har du barricadat dörren? Ja, det är en lång historia, men jag fick inte in dottern, så jag har inte orkat lagat. Du fick inte in dottern. She was the wide kind. Var är ni? Nej, jag, där. Ja, jag hade råkat satt trä vid min dörr. Men jag såg det förut. Jag ställer mig väl här vid Björkas. Oh shit! Jag får åka runt i hela stan. Jag råkar åka. Oj, där är någonting byggt. Vadå, någonstans? Ja, oh shit, spel lagga. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej, kom igång. Åh, oh, så. Okej. Okay. Perfekt. Nu är vi snart nere. Jag hinner nog med en runt till. What? Kolla, det här huset, Evelyn. Där. Det. Ser värsta modellen. Ja. Marcus, är jag högre upp än dig? Är du högre upp än mig? Åh, oh, shit, jag krockar i någons hus. Nej, nu kan jag komma upp på taket där. Nej, jag missade. Du har inget tak. Men har ni provat med, ja, att hålla ner mellanslag och skift när ni landar om ni har hög fart? Ja. Ja. Jag kom till typ block eller så här höjd 270 eller någonting. Åh jävlar, har du sett upp ett spiralträd? Spiralträd? Ja. Eller så spruce. Fyra spruce. Ja, jag har sett upp ett spiralträd. Alltså. Mm. Heter det så? Ja, när man skär ut på det sättet. Okej. Okay. Då blir det spiral, tror jag. Jag tänkte right. På att du kanske ramlar nu, men ja, jag grävde bort dig lite. Ja! Åh, oh, jag når inte! Åh, oh, nej! Har inte han sina superboots eller? Jo, ja, det är no fall damage också på bootsen. Så att det var ingen fara så. Det var mest flygande block. Alltså, de där bootsen är jag sugen på. Mm. Ja, hur mycket kostar de? 128 dia på GQ. Okej. <Okay. laughs> Nej, det är ju bara, det är bara fyra endium och en grön die. Endium. Ja. Måste till end. Vi har ju varit vid end. Så det finns en portal. Ni har varit, ja. Vi har varit. Ja. Mm. Ni vill ju inte vara med. Du, jag såg du, kanske sabba den inte min dagen. Trappa. Oj, förlåt. Ja. Ja, men det måste, ja, okay. Det måste ju vara en trappa som man kommer hela vägen upp. Åh, hugg ditt eget träd. Oh shit. Jag har ju inga säpling. Nej, men när det... Nu plockar jag upp era säpling. Ja, gör det. Fick du några? Jag fick några. Mm. Då tar jag och börjar på huset så länge medan ni tar och hugger för mig som slavar. Mm. Ja, nej vadå, vad säger ni? Ni sov, ja. Mm. Jag sov. Ja, hon sov. Jag, eller, du bara satt och bara, ska de inte bjuda in mig? Jag visste om det, men jag var inte så här... Pepp. Jag ville inte. Typ, ja. Men... Ja. Jag var det. Jag har aldrig varit liksom i det end utom den gång, alltså utom på 90 EQ där det finns en enderman farm liksom. Mm. Enda gången jag varit i det end. Det är typ samma för mig. Ja, ni kan ju gärna kolla på valfri kanal vilket antiklimax det var. Alla utom en dog direkt. Va?
För det spanas ju en ö. Kan vara i en grotta eller vad som helst. Men det spanas ju som en liten plätt. Ja, exakt. Och den var utanför Endium-världen. Så att då kom draken precis där vi stod och svepte ner alla utom valvskott. Eller, det, ja, alla kan ha dött på lite olika sätt. Men jag har varit nersvept tillsammans med några där. Och sen dog alla andra. Och så det var bara Johan som överlevde. Och dödade draken själv. Då. Ja, och jag kände så här, vet du, jag hade ju inte... Jag hade precis kommit in på servern, så jag bara, men gud, jag har ingenting att slåss med. Ja, det var samma sak för mig. Jag hade inte ens byggt upp mitt hus och så bara, fighta mot draken, ska vi göra den här dagen, grabbar? Bara. Jag hade alla mina bästa grejer på mig. Och så bara, wii! Ja, då börjar vi om då. Åh, nej! Det är därför du skulle ha haft nyckeln med dig och bara, oh shit, och så bara teleporterade dig till private space. Ja, om jag hade hunnit. Fast jag var... Jo, du kunde ha lagt ur mig, ja. Och... dött med flit. Ja, det är ju fett bra att man kan göra om man hinner lägga av sig ett tag och komma dit. Det är därför den är så långsam. Det är om man typ brinner och är rädd att brinna upp. Men draken måste ju kommit efter en stund, så att ni måste ändå hunnit stå där ett tag. Nej, eller jag var inte först in. Så att, men den var verkligen väldigt snabbt på. Som sagt, kolla på avsnitt för att se. Det var inte roligt. Men Endium är ju inte så lätt att hitta. Det är ganska rare. Men man kan göra Endium om man kokar... vad heter det då? Nej, silktouchat... Diamond ore heter det. Så att, alltså åren, så du måste silktoucha diamond. Tack så mycket. Tack! Ja, nu har du nog tillräckligt, tror jag faktiskt. Ja, jag tror också det. Nu är det bara helt... Är det här man ska sitta och dricka te och bara... Du borde ha så här Zen Garden bakom dig. Mm, just det. Så här krattat grus. Sand. Ja, det borde man kunna göra. Borde så här, det får vi göra en egen mål. Kunna kyssla. Mm. Ja, det vore coolt. Så, här med, så man kan vrida dem olika. Man kan få cirklar. Ska du ha något mer eller? Ska jag lägga i din kista eller? Ja, gör det. Hur mycket behöver du? 4 stackar. Så mycket du har. Ja, det var 4 stackar. Ja, då behöver jag det, för jag är en stackare. Mm-hmm. Och jävlar, din armor går igenom täcket. Och täcket är så fult när man ligger helt högt upp. Så här, ja, det bara åker upp liksom i 100 år. Det blev ett långt avsnitt det här, för min del som inte redigerar. Jag tar och bryter här, så ses vi nästa, säger jag. Det gäller inte alla andra kanske. Lång tid? Ja, men då måste jag också bryta. Okej, men då säger vi så ses vi ju alldeles strax. Ja, ha det så bra allihop som kollar. Hej då! Hej då!